I Sverige är det många som har förmånen att få behålla hälsan långt upp i åldrarna. Men både de som känner sig friska och de som dras med krämpor kan behöva lite stöd i vardagen. Hej, jag heter Kerstin. Som pensionär vill jag leva ett aktivt liv men samtidigt tryggt liv. Idag finns det många enkla och smarta lösningar. Häng med in, får ni se. Det här är Visbo, en visningsmiljö där Karlskrona kommun har samlat smarta och tekniska lösningar som gör din vardag enklare och bland annat förebygger risken för fallolyckor och brand. Du kan antingen köpa produkterna själv i handen eller i vissa fall få dem förskrivna som hjälpmedel. Det är så bra att man får prova alla saker själv. Det är då man verkligen förstår hur enkel tekniken är. När du besöker Visbo kan du utforska visningsmiljön i lugn och ro. Och vi som arbetar på Visbo finns alltid till hands när du har dina frågor. Och du, tar med dig din familj och dina vänner. De kanske också är nyfikna. Vill du också bli inspirerad till en enklare och tryggare vardag i ditt hem? Välkommen till Visbo på en öppen visning eller en förbokad visning i grupp. För gruppbokningar besök karlskrona.se för mer information eller ring kommunens växel 0700